Men du fattar vad du klämmer med den här fingret. Vad menar du? Att det är någonting du har emot mig? Ja, men kolla det här locket. Kolla det här locket. Filma med kameran. Däremellan hade jag mina fingrar. Han hade sina fingrar. Hur gjorde vi? Kolla nu hur vi gjorde. Vi gjorde så här. Jag lekte att han var en zombie och jag lekte att jag var... Vad fan jag nu är för något. Vad gjorde jag? Så här, jag välter den jäveln över han. Så hade jag mina fina mellan då. Ja, det är inte mitt fel. Du hade ett val och du valde. We can discuss, we can discover. The money better act if you win it, but you're never gonna get it. And I know you wanna live it, so shit, so nah. Yes, yes, y'all, I'm back in this bitch. Yes, yes, y'all, dropping classic shit. Took the game to another. Mina vantar där, Ville. Kolla. Jag är så mätt jag är nu, Ville. Vad säger du? Du har inget att säga. Alltså, vi glömde filma hur våra Subway-mackor såg ut. Så riktigt maxade det var. Gillar du också mig? Frågan är bara hur vi ska göra, eller hur? Om saker, man vill att saker ska hålla. Om det inte går att laga med silvertejp, då är det för att vänta, jag kör inte ändå. Kan du hjälpa mig? Jag hjälper dig. Du tar dig i vantarna, mannen. Nej. Vänta, vänta. Hur fan ska jag kunna tejpa så den sitter fast? Så, över. Okej, men vänta då. Ta av en bit. Ja, det är sant. Men... Vänta. Kör inte än. Så här bilar bra. Ja, man kan. Blasta med. Ja, muskler, du vet. Om du vet inte vad är det. Vad tror du? Ja, då borde du sitta helt okej. Vänta. Jag lyssnar. Så fucking så. Han är ganska blåst. Jag vill inte berätta igen. Vad var jag skulle berätta? Vi bråkar jävligt sällan faktiskt.
Men det är inte alltid vi kommer överens. Tjena! Varför kan du inte komma närmare? Mare. Denna gusen är ju magisk, och det vore ju tragiskt om hon försvann innan jag fick veta hennes namn. Varför står du där och kollar? Ta min hand om du vågar. Ta ett steg fram och ta dig fram till mig. Varför står du där och kollar? Så ta min hand.